God morgon! Nu är klockan 11. Jag vaknade dock typ 20:08. Helt klarvaken. Eller inte helt klarvaken, jag var lite seg, men jag började gå på toa. Jag gick upp och sen så var jag klarvaken. Så jag har redigerat och bloggat. Och nu ska jag redigera min andra vlogg. Min andra vlogg. Och för jag har 3 vloggar att redigera. Och det är min andra vlogg då. Sen har jag bara en kvar. Och sen så tror jag att vi ska äta frukost. Men jag vet inte riktigt. Pappa och Marcus har varit och handlat i mat. Men vi får se. Till frukost blev det typ samma sak som igår. Lite kyrgås och fast de åkte och handlade som jag sa. Så blev det färska frallor. Och så skinka istället. Och så lite juice och ägg. Nu har jag då borstat tänderna som ni såg och det har blivit sol. Så nu ska vi byta om och smörja oss och inte stranden. Nej men där på den kursen var det ju mycket här. Nu är det varmt och det är sol så vi ska gå och bära. Så nu har vi bytt om. Så att vattnet. Nej, brukar jag inte göra. Fan vad skönt det är ute. Och så har jag min keps som jag inte får solen i ögonen. Jag är smart, jag vet. Then move west down, Ventura Boulevard, and all the platforms, standing in the shadows, and the girls, a home of broken hearts, and I'm update. Klockan är lite över 2 och vi käkar. Jag har luggit och solat och lyssnat på Creepypodden. Det är väl det. Jag tror jag bara att en gång. Men det är inte jättevarmt i vattnet. Så att... Hello. Och sen ser jag ingenting. Och jag ser säkert inte jättebra ut. För jag har satt upp mitt hår. Och... Ja, men vi får ses om någon liten stund igen. Klockan snart 6. Jag ligger och redigerar och ska försöka få upp måndagsvloggen. Sen ska jag försöka redigera gårdagens vlogg och helst redigera i katten här. Jag vet inte mer. Jag tror jag har bränt mig lite idag. Det är positivt för att jag får aldrig färg ändå. Så att får jag färg så bränner jag mig. Så att det är positivt. Jag har fått färg. Men det går bra. Det blev bara att den blev lite kortare än den förra. Men jag blev faktiskt väldigt nöjd med fredagsvloggen. Den var bra. Så att... och sen så tror jag ska få upp ett blogginlägg. Jag är inte säker, jag tror det. Jag fick inte så mycket bilder idag från stranden. Alltså tog inte så mycket kort med min kamera. Men lite fick jag väl. Men nu ska jag väl återgå till mitt... redigerande. Så
får vi se. Jag mår lätt illa, så jag ska dricka lite vatten och så ska jag nog... Jag vet inte om jag sitter ute i solen, men jag ska fortsätta kolla på Sons of Anarchy. Men alltså, det är så jävla fint här. Här ska vi sitta och äta, så vi satt vi även och åt frukost i morse. Så är det liksom lampor typ här uppe. Och man kan liksom tända och bli så jättemysigt. Det är jättefint. Det var faktiskt finare än vad jag trodde. I'm impressed, måste jag säga. Very impressed. Hur går det? När blir det mat? Det blir mat om cirka... Pappa, stäng av, annars blir det copyright. 32 minuter och 20 sekunder. Okay. Du måste stänga av, annars blir det copyright. Stäng av. Men jag vloggar ju. Ja, jag spelar. Men... Bitch. Vad är det för kött? Det är kylling. Mm. Bland annat. Mm. Vad är det för kött? Man lämnade isen på bordet. Oj. Det var jag. Det var jag med. Mäste... Ja, den ska ju vara i frysen. Annars blir det ingen is. Mästerkocken har varit igång igen. Mm. Men vad är det för kött? Det är kyckling. Entrecote och entrecote. Och så är det en massa sås och grönsaker. Jag tog ingen sötpotatislampa. Men ursäkta mig. Jag vet inte exakt hur klockan är, men klockan är lite senare än vad förra gången. Jag har bytt om. Jag har tagit på mig monstertröjan och ett par så här, vad heter det? Slappa byxor, jättesköna är de. Jag har bränt mig rätt mycket, ni vet. Svennepigment! Yeah! Nej, inte precis va? Det är inte så jättefrid och frid. Himlen är fin. Mitt hår är lite så här för duscha imorgon. Dock har jag bränt mig på benet. Jag tror jag bränt mig lite här och lite på ryggen. Och jag har fortfarande bränt mig på armen. Så jag har tagit after sun. Och det känns mycket bättre. Och jag har fått färg. Och jag har inte bara bränt mig där jag har fått färg. Jag har fått vanlig färg också. Så jag är jätteglad. Och jag är så jävla sen det pigment så att det går typ inte ändå. Så man bara, pray for me. Nu blir det snacks och Game of Thrones. Kolla ni eller? Okej, så att nu så... Ja, nu är jag har bränt mig på mitt ben. Högra bakre vaden. Jag har bränt mig lite i ansiktet och lite på ryggen. Jag är trött, lite uppskrämd för att vi såg nyss en skräckfilm. Den heter Jennifer's Body. Och den var lite sådär läskig. Det var lite jumpscares och sånt där. Men den var bra. Hoppas ni tyckte om den här videon. I så fall kan trycka på gilla-knappen och prenumerera för att se mer av mig. Så syns vi i nästa video. Hejdå!